Swedbank har rapporterat siffrorna för tredje kvartalet 2025 och det är en rapport som slår analytikernas konsensus. Intäkterna landade på 17,1 och rörelseresultatet på 10,8 miljarder. Räntenettot slutade på 10,8 mot förväntade 10,6. VD Jens Henriksson, du finns med här för att kommentera rapporten. Du beskriver som en stark rapport i en osäker omvärld. Varför? Jag tycker det var en bra sammanfattning. Vi levererar idag en starkt resultat. Vi ser att våra intäkter ökar, vi ser att våra kostnader minskar och vi ser också att vi gör kreditförluståtervinningar. Det ger en sammantagen avkastning på eget kapital om 16%. Samtidigt som vi är i en osäker omvärld och en osäker tid. Er marknad den skiljer sig ju lite åt geografiskt. I Sverige har Riksbanken sänkt räntan, återhämtningen går ganska trögt. I Estland beskriver du. Viss återhämtning i Lettland och Litauen går starkt. Är det svårt att navigera strategiskt i så här olika förutsättningar skulle jag säga? Nej, det skulle inte jag säga. Strategi handlar ju i grund och botten att vi ska vara banken som gör det möjligt för de många människorna och många företagen att skapa en bättre framtid. Sen så ska den vara taktisk och då har vi valt då att ha väldigt tydliga, starka dotterbolag i Estland, Lettland och Litauen. Och sen så har vi då den svenska affären. Så det innebär att vi ligger nära våra kunder och följer våra kunder. Och det är det som också ger ett starkt resultat för Swedbank. Ni har lönsamhetsmål på 15% avkastning på eget kapital. Nu landar den på hela 16%. Där hade analytikerna räknat med 14,3. Vadan denna positiva överraskning skulle du säga? Jag skulle säga så att det är just det jag sa förut, nämligen att vi ökar våra intäkter, håller kostnaderna låga och sen gör vi också kreditförluståterföringar. En annan lite överraskning, det är väl de här kreditåtervinningarna på 398 miljoner istället för kreditförluster. Är det här ett konjunkturtecken att kreditförlusterna är så pass låga som de ändå är? Jag skulle säga både och, därför det är klart att det är ett tecken på konjunkturen. Därför att vi har den typen av modeller enligt det regelverk som finns som heter IFRS 9. Det vill säga att vi ska hela tiden sätta av pengar för framtida kreditförluster. Och då är den ekonomiska utvecklingen en viktig del i detta. Men det grundläggande det är att vi har konservativa kreditprocesser där vi är väldigt noggranna med att låna ut till kunder där vi tror att vi kan få pengarna tillbaka. Ett område där man ser att ni flyttar fram positionerna lite, det är inom företagsaffärer och kapitalförvaltning. Provisionsintäkterna de stiger och så har ni köpt 20% i investmentbanken SB1. Är det här man kan se Swedbanks tillväxt inom den sektorn? Alltså, vi vill ju vara både en företagsbank och en privatbank. Och vad det gäller företagssidan så ser vi nu att vi växer mer än marknaden och privatsidan så bör vi sakta komma upp till de nivåer där vi vill ligga. Vi vill öka volymerna, vi vill se till att vara nära våra kunder och öka effektiviteten. Och det är några exempel som du nämner hur vi gör för att nå det. SEC, den amerikanska finansinspektionen, har lagt ner sin utredning. Fortfarande utreds Swedbank av 2 andra amerikanska myndigheter. När väntar vi utfallet i de här utredningarna? Låt mig börja med att säga att det var lättnad att nu har vi en av de här utredningarna avslutad under kvartalet och det gjordes också utan åtgärd. Vi har 2 utredningar kvar och jag kan idag inte säga när de här blir färdiga. Jag kan heller inte säga huruvida vi kommer få böter eller inte och om vi skulle få böter eventuell storlek på detta. Detta är processer som de amerikanska myndigheterna äger och så fort vi får någon ny information, relevant information om det, då kommunicerar vi det utåt till marknaden. När utfallet i de här 2 resterande utredningarna är över, är du klar på Swedbank då? Ja, en väldigt svår fråga att svara för vi vet ju inte hur tidtabellen ser ut. Men jag har ett fantastiskt jobb på Swedbank och ser fram emot lång tid framöver som vd.